i tungvikt mellan två fantastiska boxare. I de blåa ringarna har vi dagens utmanare. Han kommer hit obesegrad med noll matcher och noll förluster. Jag presenterar Stefan Sjöström! Han ska möta i den röda ringhörnan Narva BK:s egna världsmästare. Han är historisk med 3227 matcher. Han har vunnit samtliga och samtliga på knockout i första ronden. Jag presenterar Yasser Abdo Skräcken i Riva. Det är så bra här. Okej, Stefan, nu vill du ha en schysst match. Inga slag under bältet, inget i ryggen, inget i bakhuvudet. Okej? Okay? Inga skallningar. Skräcken, du förstår lite som du vill. När jag säger stopp, slutar ni boxa och gå isär. Och sen när du blir nedslagen, Stefan, då försöker du komma upp innan räkning 10. Okej? Okay? Skräcken, du måste gå till neutral ringhörna. Okej? Okay? Okej, okay, du har inte stoppat på någonting då, va? Ja, det är bra. Klart som första håll, det kan du få. Klart som första håll. Hur lång är den? Vi får se. Box! Stopp! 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 Vad fan är det här, Skräcken? Vanlig på det. Fortsätt. Box! Kom igen nu, Skräcken! Inte fint så här mycket. Svårt. Nej, måste plocka lite karriär också. Han såg mig som inte! Innan du ligger höra! Kom igen! Riktig tjuv här! Där ja! Ja, det är bra! Kom igen nu, Stefan! Han känner han. Fast inte att skilja på vem som är där faktiskt. Det är lika välspännande med två. Kom igen, du är starka med honom. Kom igen! Oj, det var träff! Inga killar! Kom igen nu, Stefan! Här är offensiv.
Mycket bra.